Kom igen, tanten. Så är hon just. Hallå Simons, välkomna till en video då jag med Rockström ska köra lite mer granny. Men okej, ni jag startar den här videon vill jag såklart ge en shoutout till mina nya medlemmar. Och de som har blivit medlemmar sen min senaste video är Mats Johansson och Magnus Stenman. Tack så otroligt mycket för att ni har blivit medlemmar på min kanal. Det stöttar mig verkligen så otroligt mycket med att fortsätta med YouTube. Och jag prenumererar såklart på alla som är medlemmar på min kanal. Och länkarna till mina nya medlemmars kanaler, de finns i beskrivningen. Och om ni också skulle kunna prenumerera på mina nya medlemmar hade det varit så otroligt snällt av er. Det är såklart helt upp till er om ni vill prenumerera på dem eller inte, men det tar ju bara några sekunder och det hade ju gjort dem otroligt, otroligt glada. Och så kan ni ju såklart sluta prenumerera på dem om ni skulle känna för det. Men okej, ni tillbaka till videon. Så ni, nu är det dags att äntligen spela mer av det första Granite. Och man kanske kan undra hur länge sedan det var vi spelade det här spelet senast. Kanske 3 månader sedan, kanske 1/2 år sedan. 1 år sedan. Alltså hörni, det är verkligen sjukt hur fort tiden känns så gott. Så det kanske känns som att det var 2 månader sedan jag spelade spelet senast. Men 1 freaking år sedan, det är helt sjukt. Senaste gången jag spelade det här spelet så var det den 22 juli 2019. Och just nu är det den 17 juli 2020. Och när den här videon kommer ut på det var typ den 20. Alltså... Så nu är det äntligen dags att spela mer av det första Granite. Och ni, för er som undrar så har inte släppts någon ny uppdatering på den här versionen. Så tycker jag faktiskt att det är ganska bra hörni. För att om man hade fortsatt att uppdatera den här versionen hade det varit ett hus längre liksom. Det hade nog varit en herrgård. Men nu har det ju varit 1 år sedan vi senast spelade det här spelet hörni. Och då är det dags att spela det igen. Men okej, ni har inte så mycket mer att säga. Jag tycker vi hoppar in i det första Granite. Oh boy, hörni, here we go. Första gången jag öppnar den här appen på 1 freaking år. Och här har vi det hörni. Den här freaking låten. Alltså hörni, den här menyn, den har jag saknat. Hörni, jag gör en grej. Jag minns inte att en teddybjörn kom fram på högra sidan av skärmen. Men hörni, vi gör såklart den fina grejen att trycka på bear trappen på skärmen. Det gör ingenting, men vi gör det ändå. Och så trycker vi på play. Och så ska vi se om jag fortfarande är den där granny-legendaren jag var en gång i tiden. Så hörni, vi kommer inte köra på normal, inte easy, inte practice. Vi kommer köra på hard. Jag är inte redo för extremen, för jag har inte kört det här på 1 år. Inte det mörkare läget, inga extra lås, inget nightmare-läge. Vi ändrar såklart kvalitet till högt. Och så tycker jag att vi kör igång. Hörni, det här. Jag vill inte ens veta hur länge det här har stått i kylen. Och här är vi hörni, tillbaks i freaking Grannys hus. Det här, den här musiken. Allting av det här spelet har jag saknat. Så hörni, jag tycker att vi börjar röra på oss direkt. Jag vet inte om det kunde finnas någonting där inne. Jag tror inte det. Jo, det står leave this house. Och mer än det där finns ju inte här inne hörni. Så då går vi ut här. Och så gör vi de gamla strategierna som vi hade back in the day. Vi gick alltid in här och checkade här. Okej. Det knakar i golvet. Någonting jag inte minns var vart det knakar i golvet. Hon är, weapon key. Oh my god, vart kommer hon ifrån? Är den där upplåst? Den är upplåst. Hon måste komma. Okej, hon kommer, vi går och hämtar vapnet. Kom igen då, Granny. Där är hon, den lilla jäkla tanten. Okej, spring. Åh nej. Jag vill inte ens kolla bakom mig. Men jag tror inte jag hinner det här. Jag tror inte jag. Handen kom inte ens fram. Tjenare Granite. Okej, vält ner den där grejen, vad fasen det nu är, och göm det här under. Och här kan hon inte nå oss. Nu har jag en liten strategi här hörni. Vi knockar ner den här barrikaden här. Och då hör ju hon där. Och så kommer hon ner rusandes dit. Och då går vi upp, så tar vi vapnet. Och så skjuter vi den jäken, det första vi gör. Vackert. Eller faktiskt medan vi väl är här så kan vi checka här inne. Och inte så mycket där. Just det, så finns ett rum där bakom med detta spel. Okej, öppna den där fina grejen. Och där har vi crossbone. Lyssna på det här nu. Jag missade mer som att det lät. Men okej. Hon har lagt en bear trap där. Varför rör de där på sig? Det här är ju ingen granny här. Hur rör de där på sig? Det smakar i detta hus. Okej, nu flyttar jag på dem. Nu kommer hon rusande så 100%. Där har hon, där har hon. Vill du nu Martin? Så där ska det se ut. Ge mig den. Lägg dig inte på den. Du vägrar att lägga dig på den. Sådär. Okej, nu har inte jag se hur länge hon var borta. Jag tror att hon var borta i typ 30 sekunder på hard. Så då skjuter vi ner den där.
Vackert och fint och fint och vackert. Okej, då tar vi skruvmejseln och så går vi ner under trappen. Och det är där man kan skruva upp det. Något som är positivt är att jag minns hela huset fortfarande. Okej, vad har vi här inne? Vi har... car key. Och antar jag att vi ska satsa på bilen i den här skiten. Okej, nu gjorde vi ljud där, så då kommer hon komma springandes dit. Då går vi ner till bilen. Nu minns inte jag exakt hur den såg ut. Just ja, där har vi den. Vi låser. Okej, det där gjorde ljud. Ta upp fågelfrana. Och så är det där man lägger shotgunbitarna med, hörni. Allting börjar komma tillbaks. Ingenting här nere. Då kommer hon när som helst komma rusande. Hoppas jag i alla fall. Bastun. Nej, hon kommer. Det är för sent. Kom hit, din jäkla tant. Jag kan fortfarande bryta dina ben och det vet du redan. Gå till fågeln som... Just det, ja. Vi är redan säkra, hörni. Vi behöver inte ens tänka på tanten. Kolla på det där. Så vad har du tänkt att du ska göra? Vill du ha mina fågelfrön? Du kan ta dem om du vill. Alltså, de ligger precis framför dig. Nej, då låter vi ta dem. Det är väl snällt av dig. Tack, Granut. Då går vi tillbaka in till det här jäkla köttrummet som jag inte tycker om. Gå förbi fläsket och så kollar vi här inne. Och det är där man ska lägga dit dem, ja. Sådär. Gå dit, din jäkla fågel. Där är vi safe, kid. Okej, nu måste vi skynda oss dock. Nu måste vi på riktigt skynda oss, för Granny kan komma när som helst och gå runt här. Jag jonglerar med vasen. Och så går vi tillbaks här ner i garaget och så kollar vi vad som finns i safen, hörni. Yes! Till bilen. Och vi satsar ju på bilen. Kan det vara mer perfekt? Jag tror inte det. Okej, vi sätter såklart in den där. Och har vi någonting här inne kanske? Part of a shotgun. Såklart, jag sätter dit den precis där. All right, nu kommer jag låsa in henne i bastun här, för varför skulle jag inte göra det liksom? Så... där. Och så tar vi upp den igen och så gömmer vi oss i bilen. Och så väntar vi på att Santa går in. Hon var redan där. Nej. Hon går inte in i den. Hörrni, jag tror inte att vi kommer kunna komma ut här så lätt. Hon har blivit bara smartare och smartare medan vi har varit borta. Okej, då måste ju vi lägga den här igen. Så om vi skyndar oss nu och agerar fort. Så. Nu kommer vi kunna låsa in henne. Okej, så där, går runt din jäkla tantskräll. Och så gör vi så där och slås vi den. Och så sätter vi på bastun. Och så kallar vi på den här tanten lida av smärta. Eller vi måste dra, för vi måste göra nytta av denna tid. Ja, just det, jag glömde bort. Måste jag hålla in i skit. Ramla inte av trappen nu, Martin, bryt inte dina ben. Precis, hon var borta i 30 sekunder. Och under den här tiden så kommer jag checka i köket och se vad som finns. Just det, fanns en spindel i den här skiten med. Ser jag inte fram emot att möta. Okej, okay, där är koden. Jag kommer inte använda den just. Det där var högre än vad jag minns det. Jag kommer inte använda den just nu. Då har vi wrenchen här, hörni. Och ni vet att vi ska använda den till bilen. Så jag tycker att vi gör det här och nu. Där har vi winch handle, tack för den. Okej, okay, jag kommer lägga den där för nu. Vart ifrån? Oh my god, string. Oh my god, vad snabb hon är. Nej, jag orkar inte. Var ska vi dra, vi går ner här. Herre min gud, vad snabb hon var på hard. Hörni, jag vet inte om vi hinner ta crossbowen i tid. Okej, skynda dig. Vi har den. Vi behöver bara till skottet, vilket kan ta tid. Kom igen då, Granny. Kom igen då, tantskrället. Jag trodde vi skulle döda den 100%. Okej, gå runt här och kör lite ring around. Jag orkar inte på riktigt. Det här gick inte så bra som jag hade planerat. Kan vi kanske kan göra det? Vi hade chansen, men vi gjorde det inte. Kom igen, tanten. Så här är hon just. Jag borde lära mig att stänga de där skåpen efter jag öppnat dem. Martin, du dricker inte det här. Det här är, jag vet inte hur länge den där har varit i kylen. Lägg den där ner på golvet och låt den brinna. Okej, hörni, I have to leave this house. Det vet ni att vi ska försöka göra. Hon är ju redan utanför. Men herre min gud. Okej, hon stängde lådan för mig, det är ganska snällt. Okej, skynda dig runt nu, Martin. Snabbt men snabbt. Det är samma grej, Martin. Kom igen då. Kom igen då. Försök två. Jag nuddar inte skärmen och ändå kollar den upp en pixel. Kom igen. Så där ska det flygas ut. Granny, tyvärr måste jag göra det här på dig. Headshot. Fint. Den flyger. Den flög i luften. Okej, lägg den där och nu går vi ner och använder wrenchen. Vart ligger den nu då? Ligger den bakom dörren? Vänta, bort är den. Där är den. Den bländade in lite för bra på den där marken. Vänta, varför går jag runt här nu? Vi ska ju ner. Okej, nu då drar vi åt alla sex skruvar här. Tar lite för lång tid, men...
sådär. Och så slänger vi av den där utifall att vi ska använda den igen. Så lägger vi den där. Och nu kommer hon komma springande. Så var jag då, Martin? Och jag lyckades ta mig ut ur garaget. Dock har vi ett litet problem, hörni. Hon har lagt en bear trap. Hon är 1 millimeter bakom mig. Kiduka. Och så är vi säkra. Okej, här inne har jag faktiskt aldrig checkat. Jag trodde det var bilbatteriet, men vi hade lite dålig tur. Då kanske vi har någonting bra här inne. Nej. Jo, vi har shotgun-delen. Fast det hjälper oss inte med bilen, men det hjälper oss med att överleva på typ 0,01%. Så där hörni, då sätter vi dit shotgun-delen. Och nu går vi upp igen och jag vet inte exakt vart jag vill leta. Kanske utomhus. Okej, då smyger vi ut härifrån. Och nu är vi ute i trädgården, hörni. Vi är ganska säkra här. Och där har vi gugghjulet, hörni. Vi behöver inte snacka om det där. Vi behöver inte snacka om det där. Hon är redan låst upp den där dörren, hörni. Vi vet vilken dörr. Det var min stund. Gå runt. Skynda Martin. Skynda Martin. Skynda Martin. Stäng dörren. Lycka. Jag hann inte stänga dörren, men hon tog mig inte ändå. Okej, nu så det fanns alltså inte så mycket där. Då vet inte jag vart vi ska leta exakt. Vi kan ju gå upp och leta. Hon kommer märka det här dock. Gå in här. Stäng dörren efter dig. Så där ska det se ut. Har vi någonting här? Snälla, vad värt det. Nej. Så jag är lite osäker på om det ens kan finnas någonting i den där bokhyllan. Eller bakom den då. Men jag tycker att vi checkar det här nu. Oh, remote control. Hon är efter mig. Hon är efter mig. Spring runt. Ni vet mina små fina strategier här. Jag är ju legendarisk ibland. Okej. Okay. Använd den. Så där. Kolla där i. Pepperspray. Yes. Jarrå. Okej. Okay. Då sprayar vi den här tanten. Kom igen då, granny. Mm-hmm. Du är blind nu, tant. Åh nej, det här kommer ju dock göra ljud. Kom igen. Och så går jag hit bort. Det ser ut som hon gick efter mig, men jag är inte säker på om hon gjorde det. Okej, då är vi här nere igen, hörni. Då sätter vi dit bilbatteriet. Då behöver vi sparkpluggen och så behöver vi bensinen. Sen antar jag att vi är klara. Hon kan se. Hon kan se. Jag kommer inte av där. Upp trappen. Jag minns det som att hon inte kunde ta mig genom trappen, men det visar. Min IQ är 0. Dag 3 redan. Och jag vet inte vart jag ska leta. Eller just ja, det finns ju låst där nere där vid kloakerna eller vad det är. Och där behöver vi crossbowen, så nu vet vad jag kommer gå och hämta. Förhoppningsvis så ser hon mig inte. Men vad fan sen? Åh, det där klarar jag inte av. Och hur är det nu? Den ligger precis där bakom. Vart är skottet dock? Där är det. Du rullar det hit bort. Okej, kom igen granny. Följ mig runt bordet och sen går vi tillbaka runt dit. Jag såg den precis i hörnet av mitt öga. Så då drar vi tillbaka hit. Tar upp det i alla fall, hoppningsvis. Reflexer, ge mig den. Ställa. Ställa igen med den. Okej, hon är ju bara borta i 30 sekunder också. Vi måste göra detta fort. Gå igenom här, gå bort, ner till källaren och, eller kloaken då. Och så skjuter vi upp det där låset som jag definitivt kommer missa. Okej, hörni, här nere är vi vid de här kloakerna. Det här stället har jag också saknat ganska mycket. Okej, då får de väl gå upp igen, hörni. Bara så du vet så borde du fixa din kjol. Den sticker igenom trappen. Hörni, jag kommer göra en dålig grej att dricka det här vattnet igen. Alltså, jag är ju törstig och... men det är ju inte som att vattnet kan döda mig. Den där smarta jäkla tanten. Dock är jag lite smartare än henne. Jag tycker faktiskt att vi checkar här i medan såna... Just det, bensinen kan finnas här. Oj, så bilar. Dra. Att vi överlevde det där var ett mirakel. Och jag säger bara det här och nu denna sekund. Okej, hörni, ni vet vad vi gör. Vi häller i den där skiten och har ni en bra dag? Jag säger som jag brukar, jag har ni snacks. Den här videon kommer ut på, vänta, fredag, lördag, söndag, måndag. På en måndag. That is not correct. Jag vet inte om ni har snacks då eller inte, men alright, då släpper vi den där, hörni. Och då kommer hon komma in här. Alright, hörni, jag lyckades ta mig ut därifrån igen. Där granny, hon tog mig inte genom trappan den här gången. Just det, winch handle. Yes. Jag vill inte ens veta hur nära hon är mig. Hoppa ut. Okej, skynda dig, hon kommer.
Kom här. Dra den så mycket du kan. Hon kom inte ut. Hon är så otrolig knäpp. Och där har vi hammaren. Precis vad jag ville ha hon ut den. Okej, tack för den. Jag minns inte exakt alla ställen vi kunde använda den på. Jo, vi kan faktiskt checka upp där vid vinden utifrån att det ligger någonting i de två lådorna vid vaggrummet. Okej, öppna den där skiten och göm det här i. Vänta, gör så här medans. Hon kommer. Fint baseballträ du har. Och just ja, nu glömde jag en grej förut. Här är hon, där har vi Granny Plushin. Jag är nästan på att glömma händerna, men det gjorde jag inte vid slutändan. Jag tycker faktiskt att hon får sätta sig på mikrofonen här. Det kanske inte kommer se jättebra ut i videon, men... Oh my god, Granny. Det verkade inte fungera så bra hörni, utan hon får sitta vid skärmen. Och hörni, medan jag hämtade henne så är Granny borta. Och hon la den där på det sämsta stället hon kunde jag. Så då tycker jag att vi kollar här inne hörni. Och här har vi... Hur perfekt kan det vara? Okej, så vi måste ta en planka och gå över dit. Och där borta har vi det andra kugghjulet. Så gör vi så här. Så där. Så lägger vi den där. Så får vi skynda oss. Det här var nog ingen smart idé. Det här var nog ingen smart idé. Skynda över. Det där är frukt. Det där är frukt. Okej, skynda dig. Skynda dig. Gör så. Vi skiter i att ta den här och nu. Öppna den. Öppna den. Okej, hon är inte ens uppe än. Vart är du? Du var lite för sen den här gången. Går den ut. Okej, nu är det dags att gå. Nu är det dags att gå. Skills. Fina, fina skills. Okej, nu då hoppar vi ner här då. Och så vet inte jag exakt om det finns så mycket vi kan göra med den här karaktären. Ja, just det, vi måste ju fortfarande försöka ta oss ner vid det där källarrummet som är låst, ja. Dock har jag en känsla på att jag kommer missa det igen, men vi försöker hörni. Jag kommer tillbaks. Vart är hon? Hon såg mig. Hon såg mig. Varför gör jag det, hörni? Varför gör jag det? Det kommer ju inte att sluta bra, detta. All right, då måste vi bara... Hon var precis där. Oh my god! Fjärde dagen, hörni. Jag är lite osäker på hur det här kommer sluta, hörni. Jag tror jag bara kommer lägga ett försök på det här, men... Jag vet inte hur det kommer sluta hörni, jag har ingen aning. Hitta vägen. Då tar vi en till tranquilizer dart och så går vi ner i det där rummet igen, eller till rummet. Och så ska vi se om vi lyckas pricka. Jag vet inte om jag ska sikta över eller under, jag kommer i alla fall sikta lite ner den här gången. Och såklart kan hon höra det. Alltså hörni, det här är det sista försöket vi har på. Och sen är det över hörni. Sen är det över. Så ja. Ge mig skiten, lägg freestrappen precis här i trappen. Och se henne frysa till freaking is. Kom igen då Granny. Hallå? Alltså det är så skönt att se. Det där är inte lika skönt att se på. Fy fasen! Man kan ju se tantens huvud och allting individuellt. Okej, nu här har vi melonen alltså. Och jag antar att i melonen finns Playhouse key. För att vi har ju hittat båda kugghjulen. Och i lådan där i Playhouset så antar jag att padlock key finns. Padlock! Det var inte vad jag trodde, men det funkar. Okej, skynda dig Martin, skynda dig Martin, skynda dig Martin. Ja då. Ja då. Jag klarar inte av det. Okej, nu återigen, nu vet inte jag vart jag ska leta någonstans. Jag antar att vi kan ta hammaren igen. Inte för att vi kan göra någonting med den, men jag antar att vi kan ha den. Och så behöver vi ner. Vi kan checka 100% så att det inte är någonting där. Vad var det där? Jag såg inte ens det här ansiktet när jag blev jumpscared. Jag såg inte ett baseballträ eller något skit. Välj ett bord. Jag väljer det där bordet. Det där musiken kom typ 10 sekunder efter reklamen startade. Sista dagen, ja. Det här går ju bra, hörni. Det här går jättebra. Det är därför jag dricker kloakvattnet. Nu spillde jag över hela mig själv. Jag vet inte varför jag tyckte kloakvattenordet var så roligt. Ja, så får det väl vara, hörni. Och där var det slut. Så fort kan det gå. Det är bara...
i det här slutet. Oh my god, here we go hörni, here we go. Så att, ja, vi har det där hörni, dock ligger plankan i. Jag tror jag kommer slå i huvudet istället. Kolla på höger sida och se vem som står där. Hello there. Tjena, jag tycker inte om det. Jag tycker inte om dig och ditt hus. Och jag åker bara rakt igenom. Alltså hörni, det gick inte exakt som jag trodde. Jag var faktiskt ganska säker på att jag skulle kunna klara spelet, men det gick inte som jag trodde hörni. Granny, du kan applådera till dig själv. Yay! Ja hörni, tyvärr är det inte tid för att göra ännu ett försök, men det var ändå roligt att komma tillbaka till det här spelet hörni, för det var det här spelet som nästan skapade kanalen. Så det här spelet, alltså jag tackar developer för att han har skapat det här, och jag tackar er för att ni stöttar kanalen så mycket. Den där lilla tanten där, Hon var lite smartare än vad jag minns i Noli, eller så har hon blivit smartare under tiden. Allt jag vet är att jag trycker på den. Sådär. Och jag är helt blöt om mitt högra ben. Och jag menar, någon gång i tiden kanske jag kan ge mig på extreme på det här spelet. Jag menar, det kanske inte är så bra just nu, för jag inte spelar på ett år. Eller nu har jag ju det, men alltså, jag har inte spelat mycket sedan ett år. Så jag kanske gör några episoder fler på just det här spelet. Och sen så kanske jag kan ge mig upp till extreme. Och om vi klarar det, då är vi legendarer. Och hörni, om ni vill se mer av det här spelet, då vet ni vad ni ska göra. Okej, så det var allt för den här videon. Till jag med Rushroom har kört lite mer Granny. Om ni gillar den här videon och om ni vill se mer av det här spelet på min kanal, så får ni jättegärna lämna en like och skriv i kommentarsfältet om ni vill det. Men okej, tack för att ni kollade på den här videon. Likea, kommentera eller prenumerera. Så ses vi hörni. Haråt. Vad sa jag precis? Bra gjort, Martin.